شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግስ ፈሻምሊን ግስ ፍሪድ ወርሜ ሎም ድማ ከምት ሁሉ ጊዜ ንጎንጎን ህይወት ዝኾን ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ካብ ንክርስቶስ ዝገልጽ ትውልድ ዓለም ለኻዊ ቤተክርስቲያን ሒዝናልኩም ንመጽእ ወይዛሓውና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen från CRG Studio med er broder Saladin och broder Sem. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈሊና ሎም እንካፈሎ ቃል ኣብ ኣምላኽ ተወከሉ ድብል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla på är förtröstade på Gud. ኣብ እግዚአብሔር ምውካል ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ Att förtrösta sig på Gud är väldigt viktigt sak. ኣብ እግዚአብሔር ዝተወከለ ኩሉ ኣይናወፅን እዩ Alla som förtröstar sig på Gud skakas inte om. እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ኣብኡ ጥራሕ ክንውከል ይደለና Och Guds vilja är att vi endast förtröstar oss på honom. ስለዚ ሎሚ ኣብ እግዚአብሔር ምውካል ክንሪና Så idag kommer vi kolla på hur man förtröstar sig på Gud. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 46 ጥቕሲ 5 ከም ዝብል ቃል ኣሎ ኣምላኽ ኣብ ማእከል ኣሎ ኣይክትናወፅን እያ ክወግሕ ከሎ ኣምላኽ ኣኽረድኣዩ ይብል I Psaltaren 46 vers 5 står det från vers 6 står det Gud bor där inne, den vacklar inte. Gud hjälper den när morgonen gryr. ስለዚ ኣብ ህይወት ኣብ እግዚአብሔር ተወኪሉ ዝኸይድ ሰብ ኩሉ ጊዜ ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወቱ ዝርአ ዘይናወፅ ዓይነት ህይወት እዩ ዝህልዎ Så när en person förtröstar sig på Gud, det vi kan se i dens liv är att den personen inte vacklar. ምክንያቱ ኣብ ህይወት ከናውፀና ዝደሊ ብዙሕ ነገር ኣብ ዙርያና ግድን ኣሎ እዩ Och det finns garanterade saker som vill att vi ska vackla runt omkring oss. ስለዚ እግዚአብሔር ኣብ ህይወት ክንጓዓዝ ከለና ኩሉ ጊዜ ተስፋና እምነትና ትውክልትና ኣብኡ ጥራሕ ክንገብሮ ይደሊ Och det är därför Gud vill att vår förtröstan, vår tillit ska vara i Gud endast. ስለዚ ኣብ እግዚአብሔር ብዝተወከልኩም መጠን ኣብ ኣምላኽ ምውካልኩም ኣብ ህይወት ጽኑዓትን ዘይትናቐንቑ ክገብረኩም እዩ Så med det mått du förtröstar sig på Gud, det gör att du inte vacklar i livet och du står fast. ስለዚ መዝሙር ዳዊት 146 ክዛረብ ከሎ ጥቕሲ 5 ኣምላኽ ያዕቆብ ዝረድኤቱ ተስፍኡ ከዓ ኣብ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝገበረ ሰብስ ብፁዕ ኢሉ Och det är därför i Psaltaren 146 vers 5 sa David så här: Salig är den som har Jakobs Gud till sin hjälpare. Han sätter sitt hopp till Herren sin Gud. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለዓለም ጎይታ እዩ እግዚአብሔር ናይ ህይወትና ረድኤት እዩ Gud är vår förtröstare och vår räddare. ስለዚ ንረድኤትና ኣብ ማንም ክንውከል ብጀክኡ ኣይደልን እዩ Och vår räddare vill inte att vi förtröstar oss på någon annan än honom själv. ኣብ ሰብ ትውክልትና ክንገብር ኣይደልን እዩ Gud vill inte att vi har vår förtröstan på människor. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ መዝሙር ዳዊት 118:9 ከምዚ ኢሉ ኣሎ ካብ ኣብ ሰብ ምውካልሲ ኣብ እግዚአብሔር ምዕቃቢ ሓይሽ ካብ ኣብ መሳፍንት ምውካልሲ ኣብ እግዚአብሔር ምዕቃቢ ሓይሽ ይብል Och det är därför i Psaltaren 118 från vers 8 till 9 det står: Det är bättre att ta sin tillflykt till Herren än att lita på människor. Det är bättre att ta sin tillflykt till Herren än att lita på frustrar. ኣብ መሳፍንቲ ትወከሉ ኣብ ሰብኣይ ትወከሉ Han säger förlita er inte på människor, förlita er inte på frustrar. ማለት ክሕግዘኒ ይኽእል እዩ ክትሕግዘኒ ትኽእል ኢልና ተስፋ ንገብረሎም ሰባት ክህሉ ይኽእሉ እዮም Det kan finnas människor vi har tillit till och de här kan hjälpa mig, de här kan rädda mig. ትውክልትና ግን በፍጹም ኣብኦም ክንገብር ግን ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን Men vår förtröstan borde inte vara i deras liv, det är inte Guds vilja. ኣብ ኩሉ ንኸዶ ጎደና ናይ ትውክልትና መንገዲ እግዚአብሔር ጥራሕ ክኸውን ኣሎ Och i alla våra livsområden borde Herren vara endast vår förtröst som vi har vår förtröstan till. ኣብ ገዛ ርእስኹም ኣይትወከሉ Förtrösta inte er på er själva. ኣብ ሰብ ኣይትወከሉ Förtrösta er inte på människor. ኣብ ክሕግዙና ይኽእሉ እዮም ትብሎም ኣይትወከሉ Förtrösta er inte på dem ni kan säga de här kan rädda och hjälpa mig. ኣብ ዓብ ንእሽተይ ኣይትወከሉ Förtrösta er i något litet eller stort. ንስኹም ካብ እግዚአብሔር ኢኹም እሞ ኣብ ኣምላኽኩም ጥራሕ ተወከሉ Eftersom ni tillhör Herren Gud så förtrösta er endast på Herren Gud. ብምሉእ ልብኹም ንእግዚአብሔር ተኣመኑ Lita 100% av er hjärta till Gud. መጽሓፍ ምሳሌ ክዛረብ ከሎ ምዕራፍ 3 ካብ 5 ክሳብ 7 ከምዚ ኢሉ ኣሎ ብምሉእ ልብኻ ብእግዚአብሔር ተኣመን ኣብ ልቦናኻ ኣይትጸጋዕ ኣብ ኩሉ መገድኻ ንዕኡ ሕሰብ ንሱ ከዓ ኣካይዳኻ ኽቕንዕ ኢሉ I Ordspråksboken kapitel 3 från vers 5 till 7 det står: Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Förlita dig inte på ditt förstånd. Räkna med honom på alla dina vägar så ska han göra dina stigar jämna. Håll dig inte för dig själv vis, frukta Herren och fly det onda. ዋው ሪኹም ብሩኻት ኣሕዋተይ ብምሉእ ልብና ኣብ እግዚአብሔር ምእማን ኣብ እግዚአብሔር ምውቃል እንተ ተላሚድና ኣብ ጉዕዞ ህይወትና När vi lär oss att förtrösta på Gud av hela vårt hjärta i vårt liv ዘይናወፅን ውፅኢታውን ኩሉ ጊዜ ዕዉትን ህይወት ከልወና እዩ
Då får vi ett liv som inte vacklar, som endast vandrar i seger. ኣብ እግዚአብሔር ዝተወከለ ህይወቱ ከመይ ከም ዝመስል መጽሐፍ ቅዱስ ይነግረና እዩ። Guds ord förklarar för oss hur ett liv ser ut när man förtröstar sig helt på Herren. ኣብ ትንቢት ኤርምያስ ምዕራፍ 17 ካብ ጥቕሲ 7 ደሎ ክሳብ 8 ረይዎ I Jeremia kapitel 17 från vers 7 till 8 står det så här. ኣብ እግዚአብሔር ዝውከል ትጽቢቱ ከዓ ኣብ እግዚአብሔር ዝገብር ሰብ ብሩኽ እዩ ንሱ ከምታ ኣብ ጥቓ ማይ እተተኽለት ሱራ ኣብ ሩባ ኣቢሉ ዘስፋሕፍሕ ኦም እዩ ዋዒ እንተመፀ ኣይትፈርህን ቆጽላ ከዓ ለሚዑ ይነብር ብዓመት ድርቂ ኣይትነክርን ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርፅን Från vers 7 det står: Men välsignad är den man som förtröstar på Herren. Den som har Herren till sin förtröstan, han är en som ett träd planterat vid vattnet och som sträcker ut sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer, dess löv är alltid gröna. Det blir inte förskräckt om ett torrt år kommer. Det upphör aldrig att bära frukt. ዋው ሪኹም ኣሕዋት ኣብ እግዚአብሔር ትጽቢቱ ዝገብር ኣብ እግዚአብሔር ትውክልቱ ዘለዎ ሰብ ህይወቱ ጊዜን ኩነታትን ክቀያየር ከሎ እሱ ግን ካብ ምዕባይን ካብ ምፍራይን ለውጥ ካብ መምጻእንሳ ኣይቋርፅን ይሉና Så här ser vi en person som har förtröstan och tillit helt på Herren. Oavsett vilka en tider, säsonger som kommer i ens liv så slutar eller upphör den aldrig att bära frukt. ዋዕንተ መጻ ኣይፈርህን ይልዎ Det är så om hettan kommer så fruktar man inte. ቆጽላ ከዓ ለሚዑ ይነብር ኢሉ Det står också att dens löv är alltid gröna. ብዓመት ድርቂ ድማ ኣይተነክርን ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርፅን ኢሉ Och det står när det blir torrt så blir det inte förskräckt och de upphör aldrig att bära frukt. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ እግዚአብሔር ዝውክል ሰብ ልዕሊ ኩነታት ሓሊፉ ውፅኢት ናይ ምምጻእ ዓቕሚ ኣለዎ ማለት እዩ Som med andra ord, den personen som förtröstar sig helt på Gud så har den möjlighet att leva över sina omständigheter och hämta alltid frukt. ኩነታትኩም ተስፋ ደይብሉ ክኾን ይኽእል እዩ Er situation kanske kan se ut som ni inte har något hopp. ዘለኹም ዓይነት ሃዋህው ውፅኢታውያን ክትኮኑ ደይሕግዘኩም ክኸውን ይኽእል እዩ Er situation runt omkring kanske gör att ni inte har möjlighet att bära frukt. ግዲ የብልኩም እንትውክልትኹም ጥራሕ ኣብ እግዚአብሔር ግበሩ Men var inte oroliga, förtrösta er endast på Herren. ነገራት ከመይ ገይሩ እግዚአብሔር ኣብኡ ብምውካልኩም ከም ዝቐያየሮም ከገርመኩም እዩ Och ni kommer bli förundrade hur Gud vänder allt det där mitt i det ni går igenom. ስለዚ ኣብ እግዚአብሔር ዝተወከለ ኩሉ ጊዜ ውፅኢታዊ እሞ ኣብ ኣምላኽካ ምውካል ኣይተቋርፁ Och den som alltid förtröstar sig på Herren är en som bär frukt. Så sluta aldrig att förtrösta er på Herren. ኣምላኽ ይባርኽኩም ሻሎም Gud välsigne er.